Då hallå, hoppas att ni mår bra. Här kommer lite hög uppläsning av min nya bok Att älska knäckebröd. Jag satt mig och drack en kopp kaffe på ett av kaféerna i Gamla stan i Stockholm medan jag kollade på turisterna. Vid bordet intill märkte jag att en äldre svensk man tittade på mig flera gånger. Jag hälsade honom för att bryta isen. Den gamla mannen sa på engelska, "Are you from Italy?" Jag log och svarade, "No, I am from Syria." "Aha, you look like a tourist." "Yes, tourist, but from Malmö," svarade jag och log. Han skrattade och svarade på svenska. "Aha, låt oss prata på svenska då." Vi började prata om Stockholm och de turistställen man kan besöka. Jag berättade om Damaskus och de gamla delarna av staden som liknar Gamla stan i Stockholm. Han tog upp svenskarnas utvandring till Amerika. Jag berättade i min tur om syriernas utvandring till Amerika 1880 och deras bosättning i delstaterna New York, Boston och Detroit under den osmaniska ockupationen av stora Syrien. Då tusentals syriska kristna, araber, armenier, kurder och muslimer emigrerade för att fly från den osmaniska förföljelsen och på jakt efter drömmen om ekonomisk komfort i USA. Den gamla mannen lyssnade mycket uppmärksammat och verkade vara förvånad över den syriska emigration till Amerika. Han var tyst en stund och sa sedan: "Det du säger är intressant. Jag har aldrig hört talas om detta förråd. Vet du? Alla i världen är i rörelse. Även vi européer emigrerade från Afrika. Människor emigrerar från en plats till en annan i jakt på ett bättre liv. Världen står stilla. Och det är vi som rör oss." Hoppas att det var intressant. Glöm inte att beställa den här boken. Det ska bli bra. Hej då!